Det var en gång en vacker prinsessa som bodde i sitt vackra slott med sin prins. En varm sommardag när prinsessan skulle ut och plocka blommor i den mörka skogen. Så kommer den elak häxa som tar prinsessan med sig till sin mörka löja. I den mörka lejan så satt han kråka vid fönstret. Häxan band fast prinsessan i väggen. Efter ett tag så började prinsen bli orolig och fundera på om det kunde ta så lång tid att plocka blommor. 5 minuter senare så bestämmer sig prinsen för att gå ut och leta efter henne. Han går och går och går, men ingen prinsessa hittades. Då plötsligt får han syn på prinsessans ena sko och sedan ser han fotspår i marken. Han följer fotspåren. Då ser han ett litet hus och tänkte att han kan gå in och kolla om det fanns någon som kunde hjälpa honom att leta efter prinsessan. Då, när han går in i huset, så ser han sin vackra prinsessa sitta fast med rep i väggen. Han ser häxan och när häxan ser att hon fått besök så går hon sakta mot prinsen. Och efter ett tag kommer den kråka flygande som sätter sig på häxans axel. Prinsen bestämmer sig för att gå fram och skrämma kråkan och häxan. Då flyger kråkan iväg. Då går prinsen fram och dödar häxan. Och då faller häxan på golvet. Och prinsen springer snabbt till sin prinsessa. Och kämpar med att få av repen. Senare tar han prinsessan i handen och går från det mörka hemska rummet. Sen lever de lyckliga alla sina dagar.